Hej och välkommen till dag 24. Idag så ska vi fokusera på handlederna, vilket verkligen kan behövas efter gårdagens pass. Jag hoppas att du inte har allt för ont i dem och att de återhämtat sig. Börja med att sätta dig ner på din yogamatta med korslagda ben i skräddarens position och landa. Andas in och ut genom näsan och koppla av. Sträck nu ut armarna rakt framför dig och börja vicka på fingrarna. En finger i taget. Vicka på alla. Rör på dem. Sträck sedan ut fingrarna så långt ut som du kan. Och knip ihop händerna. Sträck ut fingrarna. Knip ihop händerna. Sträck ut fingrarna. Knip ihop händerna till en boll. Sträck ut fingrarna. Knip ihop händerna. Sträck ut höger fingrar. Stretch ut. Knip ihop höger. Sträck ut vänster. Knip ihop vänster. Höger. Stretcha ut. Knip ihop. Vänster. Stretcha ut. Knip ihop. Fläta samman fingrarna och börja rulla om en cirkel åt höger. Byt sedan håll och börja rulla om en cirkel till vänster. Kom tillbaka till mitten. Rulla lite fram och tillbaka. Gör det som känns bäst för dig. Känn att du kommer åt ordentligt. Släpp taget. Sträck fram höger hand. Handflatan utåt. Ta vänster hand och hjälp till att dra bak fingrarna. Inte för hårt utan bara känn att handleden stretchar. Hjälp till att trycka lite med höger hand mot vänster. Och känn hur du stretchar ut. Böj sedan höger hand neråt och lägg vänster hand på utsidan av höger hand. Tryck ifrån och känn hur du stretchar. Tryck inte så hårt så du gör det illa bara. Vi byter hand. Vänster hand, handflatan upp, hjälp till med höger. Vänster hand ner. Lägg höger hand på utsidan av vänster hand och stretch ut. Kom tillbaka till mitten. Släpp taget och skaka ut handlederna. Skaka. Slappna av i händerna. Känn hur fingrar och handleder får bara skaka loss. Fortsätt skaka. De kanske blir lite varma. Känn hur du bara skakar ut och slappnar av. Skaka åt olika håll. Pausa. Sträck ut fingrarna. Böj fingrar. Tryck ihop fingrar. Börja sedan massera handleden och handen. Vi börjar massera vänster hand med höger hand. Tryck med höger hand längs med handleden. Ut på handen, kanske ut på fingrarna. Jobba så att hela handen och handleden får massage. Kom ut i fingrarna. Handflatan. Upp lite på underarmen. Känn efter vad som känns skönt för dig.
Fortsätt att massera. Och vicka nu lite på vänster hand. Och hjälp till att massera ut med höger. Vi byter hand. Ta nu vänster hand och massera höger. Upp längs undersidan utav armen. Ner mot handflatan. Handleden. Tryck runt. Känn vart det känns bäst för dig. Kanske ut i fingrarna. Försök att komma åt alla ställen. Släpp sedan taget och vicka på fingrarna. Knip åt, sträck ut. Stretch ut. Kom sedan och sätt dig på knä. Vänd på armarna så att fingrarna pekar emot dig. Och sätt handflatorna i mattan. Börja sakta, sakta böja dig lite tillbaka. Böj inte för hårt så det gör ont. Utan bara så du stretchar längs undersidan utav armarna och i handlederna. Kanske vicka lite upp och ner. Känn efter hur det känns bäst för dig. Det ska stretcha men det ska inte göra ont. Vänd sedan på händerna och lägg översidan av händerna på din yogamatta. Fingrarna ska fortfarande peka mot dig. Du kan lägga lite tyngd på handlederna men lägg inte för mycket så du gör dem illa. Det kan räcka med att du bara har översidan av händerna i din yogamatta för att det ska kännas. Lägg nu handflatorna i din yogamatta igen och peka ut händerna mot sidan. Gunga lite fram och tillbaka och känn ifall det stretchar någonting. Du kan testa att vicka runt fingrarna mot dig igen. Gunga lite. Fram och tillbaka, upp och ner. Gå runt med händerna på din yogamatta och försök att hitta olika sätt som stretchar ut fingrarna. Försök att få fingrarna att peka ihop och så att undersidan av armarna är åt sidan. Vänd och vrid på dem. Stretch ut. Gör samma sak med ovansidan av händerna i mattan. Byt riktning på händerna så de pekar åt olika håll. Försök att få det så att du kommer åt varenda liten del av din handled. Andas ut och kom tillbaka till mitten. Börja nu rulla handlederna och armarna nästan som att du skulle dansa. Gör rörelser runt och låt hela armarna också vara med och jobba. Gör runda cirklar. Du kan vicka upp dem mot taket och kanske vicka dem neråt. Kör åt olika håll, olika rörelser. Freestyla lite. Slappna av. Skaka ut handlederna igen. Och
och lägg ovansidan utav händerna emot knäna, handflatorna uppåt och låt händerna bara få slappna av. Känn hur det kanske pirrar lite i dem. Kanske stretcha lite. Känn hur det känns. Vänd på händerna och lägg handflatorna mot knäna. Fortsätt slappna av. Du kan ha dem nu åt det hållet som du tycker känns skönast, handflator uppåt eller handflator neråt. Låt dem bara få vila. Andas. Och vi är klara. Andas in, för upp händerna mot taket och låt handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan. Försök att bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar. Till hjärtat. Försök att bara känna lätta, ljusa och kärleksfulla känslor. Och till munnen. Försök att bara tala lätta, ljusa och kärleksfulla ord. Namaste och tack för att du har tittat. Jag hoppas du tyckte det där var skönt för handledarna och att det känns som att de har fått återhämta sig lite. Imorgon så ska vi köra ett vinyasa flow, så då kommer du behöva använda dem igen. Jag hoppas att du även vill vara med då. Om du gillar den här videon, lämna gärna en tumme upp och en kommentar. Om du inte gillar den, lämna en tumme ner. Men skriv då också gärna varför du inte gillar den. Jättebra jobbat. Vi är snart klara med alla 30 dagarna. Namaste. Tack för att du har velat yogat med mig.